Hi, my name is Marcus Eriksson, and I'm very much looking forward to race for Sauber F1 team in 2015. Follow us on Facebook or Google Plus, and subscribe to our YouTube channel. And thanks a lot for your support. Hej, Marcus Eriksson här. Se fram emot att köra för Sauber F1 team i 2015 års F1. Glöm inte att följa oss på Facebook eller Google Plus, och följ oss även på YouTube-kanalen. Ha det bra, tack för supporten.